såg, vad är det? Där, oh yes! Ny kind, åh herregud vilken stil! Ja, vilken dag vi har! Titt, nu åker vi redan sån här lyxkindlar, oj! År 2011, så där är vi 2011. Idag har jag blivit opererad och får en vandaliseringssäkra. Och nu ska jag åka till den här lyxkindlarna. Oh shit, lyxigt. Den där rösten begagnade sig. Oj. Lyxigt, kindligt, kindlare. Vad får man en 70-talsdörr för den här systern? Titta här. En loftgång här helt enkelt som man går efter man åker lyxkindlar. Och ni tänkte. Är det straff ute? Jag har tryckt på dörröppna för det finns dörröppnare. Mm. Där är den här vi ska. Så tar vi den lyxiga Schindlerhissen tillbaka ner. När får jag ta längre fimpa? Den här är epic. Schindlerhiss epic. Ding ding! Mer två! Det luktar Schindler här inne. Det luktar lite Schindler inne. Då åker vi ner. Jag ska kanske hitta Schindlerhiss nu. Åh vad mycket den går. Till och med bättre än de helt nybyggda husen är. Det står inte på min skola. Alltså, den kan inte ha det. Var kommer man bäst ut? Här är det. Varför är det 70-talsdörr? Nej, det här är typ på 70-talet. Så det är dorma här. Men här kommer man inte in i. Alltså nu har vi åkt Schindler. Sen säger man att Schindler är så himla epic. För det här är byggt 2011. Sen det stänger sig. Ska vi se. Får väl vara ingen annan dörren. Där går den igen. That's